Året vi nu lämnar bakom oss har varit ett år med riktigt tuffa utmaningar. Först torka, sen för mycket regn, höga priser på våra insatsvaror och sjunkande priser på de produkter vi levererar. Positivt som vi nu ser är ändå en sjunkande inflation och på sikt, enligt analytiker, kommer räntan också att gå ner. Det vi levererar från skogen har haft en bra prisnivå under en längre tid. Livsmedelsproduktion och ökad försörjningstrygghet är en fråga som har kommit högt upp på agendan i samhällsdebatten. Och det är något vi märker under de möten vi har haft med våra riksdagspolitiker under det gångna året. Att de tar till sig och lyssnar på de argument vi för fram i de frågor som är viktiga för oss. Vi har också haft träffar med grupper på både Länsstyrelsen och Skogsstyrelsen. Vi träffar regionpolitiker och jag upplever samma sak där, att de tar till sig det argument vi för fram och lyssnar på det vi säger. Men för att vårt påverkansarbete ska nå framgång så är det väldigt avgörande att det sker på alla nivåer. Från kommunnivå, länsnivå och upp på nationell nivå. Så jag vill tacka dig som är medlem i LRF och för ditt engagemang i de här frågorna. Vi får nu ta nya tag inför det arbete som ligger framför oss kommande år. Och hoppas att vi får ett mycket bättre år nästa år. Och med det så vill jag önska en riktigt god jul.